Då undrar man hur din framtid ser ut i AFC United. Mm. Kontraktet går ut. Den går ut. AFC är ett av flera alternativ som jag har nu och fundera över. Jag ska absolut sitta ner med AFC United. Vi har gjort den här resan tillsammans nu i Allsvenskan. Det blir bättre förutsättningar i Eskilstuna, det är jag helt övertygad om, vad gäller träningsförhållanden. Eskilstuna som kommun står bakom oss, näringslivet i Eskilstuna står bakom där. Så att det kan vara ett jäkligt roligt projekt. Nu ska vi sitta ner och lyssna hur de tänker sig framtiden, vilken vision de har. Och jag vill inte vara i en klubb där de säger bara att nej, vi ska hålla oss kvar. Jag vill vara i en klubb där de vill någonting mer än så. Och för mig, det handlar om att hela tiden försöka utveckla och uppnå uppsatta mål. Då kanske du får ett kontor och slipper ha kontor på en hamburgerrestaurang här vid Skytteholm. Ja, faktiskt. Vi har inte haft det, men det har varit charmigt och liksom att sitta där och planera träningar och diskutera med mina medhjälpare här. Och, nej, men vi, det är också ett sätt att anpassa sig i en miljö. Liksom, vi ska inte klaga och hålla på, utan nu är det de här förutsättningarna och det gäller att köpa dem och göra det bästa av situationen. Det försöker jag också förmedla till gruppen många gånger där saker och ting kanske inte har funkat som det borde vara på den här nivån. Så har vi sagt att okay, det här är ingenting vi kan påverka just nu. När saker vi inte kan påverka, då ska vi inte låta oss påverkas av det utan se möjligheter bara. Mm. Har du bud från allsvenska klubbar idag? Ja, det har jag. Hur känner du inför det? Det känns bra att man... Att klubbar har fått upp ögonen och att man har gjort någonting bra och att det finns intresse. Men som jag sa, jag måste välja någonting som känns bra för mig och en klubb som vill någonting. Det är viktigast för mig. Vad strävar du efter personligen? Som målsättning? Som målsättning det är att komma till en klubb med ambitioner att kunna vara svenska mästare så småningom. Och, även längre än så. Jag har mina mål och jag kommer uppnå dem, det är jag säker på. Bara jag får en möjlighet i en lite större klubb med bättre resurser så tror jag att jag kan uppnå alla mina mål. Det är först och främst ta en stor klubb i Sverige, bli svensk mästare och sen härifrån gå vidare. Lycka till! Tack!